She wanna fuck, Romanos. Taking it down, dominoes. That kick it out, adios. Stacking the bread, loud the door. Hold the wrist though. Don't know where to switch though. Got my bands up. Think I need a branch, shall we keep it lit? Hello, and welcome to the first weekend in October. Jag är så trött på mig själv att jag har spelat om introna nu 50 gånger för att säga så orimliga grejer. Jag är jättetrött. Jag har jobbat 10 timmar och sen så tog jag en liten nap och jag var helt rörd i ögonen så det såg ut som att jag hade rökt på de senaste 50 åren av mitt liv. Klockan är 7:30, fredag den 4 oktober och vi ska spela paddel. Alltså jag kommer ingenstans i det här intron. Alltså jag bara säger samma sak men det blir bara kolla, jag säger ju det. Kan ni bara hänga med? Så bara kör vi. Kom. Och jag väntar på Moa för att vi ska gå på A6. Jag måste köpa en plast till min mobil för att det här går inte. Den har redan så många repor och ni vet ju hur min förra såg ut så det känns ju inte så värt. Och jag har ett nytt skal från Idol Sweden. Fint. Så nu har jag tänkt att den här ska hålla sig hel. Och sen kanske jag... Nej, jag ska hämta ett paket. Fan, jag måste typ göra det. Åh, jag måste åka tillbaka till Husqvarna. Jättebeslutsångest nu jag ska göra. Ja, jag får åka tillbaka till Husqvarna så ska jag hämta ett paket och sen så blir det A6. Nu kommer hon. Oj. Hallå. Hej. Okej, long time no see. Jag har fixat mig, jag har typ valt kläder i en timma. Men nu känner jag mig klar. Det blev den här. Det är en klänning från Missguided. Så nu ska jag bara rolla min jacka. Och packa alkohol. Och sen så ska vi till Tilda och börja föra. Men jag lämnar er här hemma. För att det kan bara gå åt helvete. Så jag tar med min mobil såklart. Och så filmar jag med den. Nu ska vi göra bara en dans. Hej där. Jump,
my god. Varför dricker man ens alkohol? Alltså det är just det värt det. Det är fan inte det. Jag har varit bakis idag, men nu mår jag faktiskt jättemycket bättre efter lite Red Bull. Så jag ska möta upp Luca snart och då ska vi spela in en video tillsammans. Så det är därför jag har sminkat mig, för det brukar jag inte göra på bakfyllan. Och jag har också chips. Alltså nu mår man. Jag hade faktiskt en bra kväll. Jag hade faktiskt rätt så kul. Men det var det. Nu är det rehab i några dagar. Så det är helg igen. Nej, jag skojar. Jag jobbar faktiskt nästa helg, om ni vill veta. Men vi ses om några timmar, för att jag ska ju spela in en video. Den kommer efter den här vloggen. Så ni har inte sett den ännu. Spännande. Men ja, vi ses snart då. Bra, perfekt.